Gustav som på blötans då bland spyor och bland blod. Han sökte efter en häftig kick, och det var just vad han fick. Han tog den fix på muggen där av skidigt heroin. Det hade han köpt strax innan av ett jävla svin. Nu är vår Gustav död och begravd. Hos oss så lever han kvar. I våra tankar finns han än. Gustav är han.